du måste lyssna på Iron Maiden. Nej, den där går fan gränsen. Kör ditt bögris. Det är kul. Gör allt du gör som du tycker om och mår bra. Jag skulle väl aldrig i helvete. Om bara du och jag umgås så kommer jag till slut också börja ligga med dig hur du än beter dig. Jag kommer aldrig ligga med dig och jag börjar du tafsa på mig så bryta fingrarna av dig. Men kom igen. Nej, jag är jättehetero. Och för att jag ska tycka att du är attraktiv på sexuellt sätt så... Då behöver jag ha en ytterligare. Om vi aldrig någonsin ligga med varandra. Ja, men gud vad jobbigt det var här. För här vill alla bara vill tycka jag är snygg. Bara, men kom igen. Jag fortfarande inte ligga med dig. Hur du än beter dig. Så, tjena.